och välkomna till veckans fläck. Idag har vi lunchlåda på ett golv och då kan man använda olika saker och då förbereder vi oss till attack! Mysigt. Tänk att stå och luddra med den här. Det är nästan som mitt hår. Och kära någon. Nu börjar det hitta till här, tror jag. Och fin liten rumpa har han också. Vad är det? Ja, men vadå? Klämma och klämma. Det är väl bara att greppa för fan. Miriam Forslund. Hej, det är Hasse. Du, är du på väg tillbaka från misshandeln i Mullsjö nu? Hej, spanaren. Ja, det var en patrull som plockade in en misstänkte, så det är löst där. Det är misshandel, våldsamt motstånd och olaga hot. Ja, en del är sig den hårda vägen. Har du lång tid? Cirka 20 minuter, tror jag. Hur så? Ja, vi har fått in ett larm från en privatperson som har tagit en gammal missionsstuga där vittnet säger sig ha sett en man med pistol. Kan åka dit? Vet vi vem mannen är? Ja, har du hört talas om Joel Sandström? Det är ett signalement på en person i alla fall som personen har gett då. Ja, var det inte han som var med och gjorde det här väderdeponrånet i Jönköping för några år sedan? Han fick ett år för medhjälp. Vänta tills paketen anländer. Alltså, om de hinner lämna platsen så tappar vi bort dem. Jag ska bara observera. Exakt. Korrekt. Upprätta en yttre avspärrning. Observera. Men du tar inga egna initiativ. Är det uppfattat? Har du problem med bröstvårtor någon gång? Det har jag när jag sitter i en bil sen. Har du aldrig tänkt på det? Om bältet, det sitter ju precis perfekt över bröstvårtor. Och skaver. Det skaver ju så det gör ont, du vet. Eller ja, det beror ju på var den har brösterna. Den var fin, va? Helt fantastisk! De kallar henne Mamma Therese. Hon har blivit något av en legend här i Göteborgs hemlösa. Kan inte du berätta nu för tittarna, Therese, vart är det du hittar drivkraften att viga ditt liv åt att hjälpa andra? För mig är det motsatta mysteriet. Jag förstår inte hur man inte kan hjälpa en människa som behöver det. Det skulle aldrig falla mig in att gå förbi en människa som lider utan att stanna. Utan att hjälpa. Det var så att jag skulle lägga mina brallor på Ninas nattduksbord. Men så hade hon ju tänt ett ljus där. Så de började brinna. Lägg dem på bordet i vardagsrummet så ska jag sy dem. Jag kan nog fixa dem.
Vilket sött litet hus du har. Förlåt för att jag ställer till med så mycket besvär. Nej, det är ingen fara, det är ingen fara. Jag hämtar en karta så får du se var du befinner dig någonstans. Ägg och bacon, kanske? Vad är du? Vad? Det är väl en underlig fråga, va? Nu är kaffet klart här. Varsågod. Jag sitter fast! Men du, vad ska du göra med Julia? Ärligt talat så vet jag inte. De kommer att ta henne med sig om de får reda på vad hon kan göra. Vad vore det bästa för henne? Vill du ha henne? Nej. Vad är fel med detta då? Har du ingen riktig mat? Det finns ingen riktig mat här. Kolla, får du se. Någon måste du väl ha? Nej.